välkomna. Idag är inte Viktor med för han gör en del andra saker. Men idag kör jag en video själv och idag ska vi göra slime. Och där behöver man alltså rapsolja, potatismjöl och karamellfärg. Man behöver inte 4 sorter, men vi har därför vi kommer göra 4 olika färger. Så häng med. Nu ska vi hälla i 6 deciliter vatten och det måste vara full. En, 2, 3, 4, 5 och 6. Nu ska vi hälla i 5 matskedar potatismjöl. Så och så här blir ni jag bakar. 3, 4, 5. Nu ska jag hälla i några droppar karamellfärg och börja med blå. Nu ska vi alltså röra om det här så alltså potatismjölet gör så det blir jättesekt att röra om. Nu ska vi värma det här. Så det här så ser färgen ut. Och nu går vi och värmer den. Nu ska jag sätta igång. Och nu ska man röra om hela tiden man värmer. Var försiktig, se alltid till att ha en vuxen med dig. Som ni ser så börjar det tjockna lite, kolla här. Åh, vad trögt det var. Vi har 3 färger till, men ni får bara se när de är klara sen. Så. Nu slimen svala och nu är jag med. Ja, och här är 4 färgerna Lukas gjorde, alltså jag. Och det är svart, rosa, grön och blå. Det här är den svarta. Det här är den röda som blev rosa. Det här är den gröna som blev grön. Det här är den blåa som blev blå och den är mest liksom smältig så här. Det blev liksom mest geggigt. Jag tänkte som vanlig slime, helt enkelt. Det här är mer som slime, för kolla. Jag tror den här blev mest lyckad. Om ni jämför med den rosa och den här så är den här vann. Kolla här, det är verkligen slime liksom. Det är liksom som den värsta. Det är som sån där bebisar äter. Kan det vara ut sånt? Exakt sån känsla. Vänta, pausa. Och så är jag liksom.
Åh, vad förkyld jag är. Ah! Kan du ta ett kok? Ta ett kok. Ta ett kok. Det roligaste med slime är att blanda. För sen kommer vi ta ena tallriken, skjut, hälla ut den här. Andra tallriken, skjut, hälla ut den där. Tredje tallriken, skjut, hälla ut den där. Fjärde, skjut, hälla ut den där. Och så kommer vi blanda allt så här. Nu ska jag börja gegga med lite slime. Så vi kör. Åh, Är det flytande? typ. Det är skönt fast ändå äckligt. Kommer över till min svarta. Bing, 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 boom. Ja, Du kan ha sådär för vi ska ändå blanda dem. Så du kan ha blåa händer och Pappa, doppar. jag kör den svarta nu. Så då ska jag alltså köra den svarta. Så go! Åh, vad skön den här var jämfört med den blåa. Var den? Ja, det här ska jag prova. Du har dina. Här. Det känns som så här chokladpudding. Ungefär. Så Och snart ska vi hälla ut alla sorter. Det är typ som chokladpudding, bara att det inte smakar och ser inte riktigt ut. Fånga. Så nu ska vi hälla ut allt det här på bänken. Kör vi! Det kommer bli väldigt kletigt. Åh! Dra med skeden så. Vad gör du? Så vi ska alltså hälla i alla, eller blanda alla färger. Ja, men, snyggt Lukas. Så, då går vi till den blå. Öppnar du lite Lukas? Oj, vad mycket kletigare den blå är. Det var jätteenkelt att få den. Och så tar jag. Så då är det den rosas tur. Ja, nu ska vi prova att blanda. Så vi kör. Och shit! Shit! Sen ska vi ta lite svart också. Ja, men det kommer förstöra hela färgen tror jag. Dark. Då tar vi svart. Dark. Det kommer bli väldigt mörkt allting nu. Det kommer inte vara lika fint nu, men det kommer bli Nu blandar vi. mer. Ja, som vi säger. Slime deluxe. Slime deluxe, ja. Ta inte allt. Ta inte min famn. Nej. Famn. Funkar den här också att prutta med? Nästan bättre. Hur gör du? Ej, det bubblar ju. Det var allt för den här videon. Glöm inte att prenumerera. Likea så ses vi i nästa video. Hejdå! Hejdå! Sjutton, det går inte att kasta den här slimen. When I think about the way